Afrikakväll med den flygande holländaren, höll jag på att säga. Men han var inte flyget, utan han har åkt en Renault 4 genom Afrika. Från Durban i Sydafrika till Delft i Holland, Overland. By Renault 4 F6 tror jag. By Pierre Delbacken. Och där ser ni bilen. Och Pierre är en duktig fotograf, vet jag. Och vi överlämnar ord och bild till honom. Vi har en rot att vi är från hela världen här ikväll också. Vi har en speciell ny vän här från Syrien som är här andra gången. Du är, ja, han kom förbi här i veckan och berättade allt det här. Han kan inte så mycket svenska, så jag måste titta bredvid honom. Han tittar på bilden. Ja, titta på bilden. Det är inte nationellt. Ja. Okej, okay. Ja, jag ska försöka lite att justera den här ljud. Okej, okay. Jag kan fundera vilken språk jag ska prata med, för att min svenska är lite ny för mig. Men jag kan inte göra det på engelska. Så jag kan inte... Gör på svenska. Jag kan försöka det på svenska. Okej, okay, bra. Välkomna. Jag har gjort många arbete att ha en intressant presentation. Jag har skrivit många saker, men jag har glömt allt. Så det ska bli väldigt intressant. Vad ska jag berätta om? Men först jag måste tacka Ingemar. Jag kommer hit för ett år. Och, sen jag träffade Ingemar här, vi pratade många tid också om Afrika, för att vi har en lyssnade historien med Afrika. Så det betyder var väldigt bra, så vi pratade om det. Och det kom en tid, Ingemar säger, kan du inte göra en presentation om Afrika? Jag säger, ja, jag har lite foto kvar. Och den resa, ja, min resa, för att jag arbetade ett år på en universitet i Zambia, men sen jag reste, så jag har väldigt två delar jag kan berätta om. Hur är livet i Afrika som en europeisk person? Eller hur gör du en resa? Jag pratade med personer, de ger det ner att jag ska prata om hur du gör du en resa, men samtidigt jag ska berätta om Afrika. Så, then little do-it-yourself course, how to travel the world. vi ska se, det funkar. Okej, okay. Ja, lite före, vilka länder var jag in? Jag reste från Durban till Zambia verkligen, en den tiden verkligen för att ha min bil. Men jag kommer tillbaka till Zimbabwe en gång till Botswana en gång till. Det var väldigt intressant. Och Afrika är väldigt intressant. Zambia, jag har arbetat ett år. Jag har en liten semester, en vecka i Malawi. Det var konstiga saker för mig. Jag bodde in en plats. Jag måste gå till en camping in den huvudplats. Det betyder för mig första week höger sida. Sen 1300 kilometer waarvan, sen oversida camping, wel dichtlet. Dat is ongeveer Afrika, er zijn niet zo mooie wegen, niet zo braaf wegen. Zo, alle jaren ongeveer samen. Sen kan ik praten over Tanzania, Kenia, Rwanda. Er zijn personen van Rwanda hier. Ja, juist. Jo. Congo, Afrika Central, Kamerun, Tjad, Niger, Algerie, Tunisie och sen Italia. Ciao. Ciao. Benvenuti. Grazie. Okej. Okay. Switzerland, Frans, Belgium i Delft. Okej. Okay. Min berättelse heter Durban to Delft, Overland by Renault 4. Så den. Det finns saker. Ja, jag har skrivit sista dagen lite på engelska. Men jag ska förklara det på svenska för att jag inte har fel här. Men
How do you get crazy enough to do this? Jag vill gärna förklara det. För jag tror jag är inte så crazy. Jag tror för mig, vad viktigt att ha en stor intresse i in gammal tiden. Jag gör man resa. Jag var väldigt imponerad med kartan. Den var komplett vit. Bara en utomsida, där fanns lite platser som Mombasa, som Cape Town. Men sen de visste ingenting. Det fanns en person, David Livingstone. För mig, jag hade 14 år. Jag hade en magasin. Heter Kijk på holländska. Ungefär som National Geographic. Men meer voor ungdomar. Ik denk, wat interessant is dat, zo lang bord. Maar jij denkt niet meer neer om de stemmer. Dat kan aanwenden, hè? Oké. Ik was zo hit en persoonlijk. Ik weet niet wat ze kan doen. Nee, dat kan. Oké, er zijn personen hier in Sverige som Sven Anders Hedin. Ja, dat zijn wel eens interessante personen. Amundsen, die waren altijd geïnteresseerd in den personen. Voordat in den tijden, er was geen ting. Er was aanwenden hesten, bara promeneren. Zo, interessant was het voor mij. Sen kommer en möjlighet att jag ska resa till Afrika. Jag kommer till det. Så okej, jag har en stor intresse i äventyr. En intresse i de oberkanta. Samtidigt är det en intressant technical challenge. Att göra en sak som det. Och använda brain power istället av pengar. Det är väldigt lätt att göra en resa som det med ungefär 2 miljoner kronor. Du kan köpa den resan, den form också. Samtidigt arbetar i Afrika är en väldigt stor sak att göra. Du känner sig väldigt bra att göra en sak som det. Att ge en sak från dig i en omkring en land om in te kennen met diseases, dat heet dat, malaria, al deze zaken. Maar het was wel niet braaf voor mij af te doen. Oké. Zo, wat behöver du när du ska göra en reis som det? Jag har skrivit saker. Du måste tänka mycket. Vad vill du göra? Hur vill du resa? Så du måste ha saker i huvudet. Du måste köpa. Ja, du måste bli vad heter det? Skilled. Ja, men jag kan det här. Vad är det på svenska? Okej, you must have some money. Men jag hade bara some money. Ungefär that. Och så du måste ha tid. Men du måste tänka mycket. Preparera allt. Tänka på allt. Vad kan hända. Du måste ha en bil. Delar. Verktyger. Och gasolin. Mycket gasolin. Och du måste veta om hur kan du hjälpa dig själv när det finns ett problem. För det finns inte så mycket, många personer när du har ett problem. Det betyder att du måste tänka om din själv. Hur ska du göra saker? Du vet också om det. Ja. Okej, sen lots of perseverance. Jag vet inte vad det är på svenska. Men det är ungefär samma som willpower. Willpower är också willpower. Det är det viktigaste vad du måste ha. Okej. För mig är en stor ort i min liv är Delft. Det är en studentenstad, en technische universitet finns där.
jag har gjort många saker, jag har studerat, men samtidigt var jag aktiv i en flickklubb med Sego flickplaner. Och vi hade den tiden 100 medlemmar. Men det är också den mest gammal klubb i Holland med flickplaner av den typ. Ungefär 25% från alla personer som kan flyga i en segelplan kommer från den klubb, men det finns ungefär 20 klubb. Så det är väldigt viktigt med en liten klubb bara, men det kommer varje gång 9 personer in och de ska gå till andra klubb. Så vi gör det allt själv. Vi har en hangar med flygplaner, 5 flygplaner och en stor DAF lastbil med en zak. Det är heel speciaal hier. Er is een zaak dat er is een kabel hier van 1000 meter. Zo so, met den bier je kan daar uit den kabel 1000 meter. Er is flikplanner. Er is een V8 Chrysler met 300 horsepower. Wat heet dat? Hesticator? Nee? Hesticator. Oké, den zaak. Zo. Dat was wel iets imponerende voor mij, zo ik började met dat, ik had die stierse of dat. Ik had een kompis, ik had 15 jaar, ik treffende honom. We woonden in samen plaats ongeveer, in Gouda, in Holland. Ook sen we studeerden de samen zak. Han was 1 jaar meer avanceerd dan ik, han was iets meer ouder. Ook we waren in de sista delen af studien. Ook met mijn studie dat was niet te bra. Mijn prof was niet op school. Zo ik moest wachten 4 weken. Hij ska komen varje månad 1 gång på måndag. En ik moest ha mijn feedback om saker. Han kommer inte 3 månader. Så jag hade 3 månader ingenting. Så jag var väldigt deprimerad om allt i sig. Jag ska göra en sak där bra för min kompis kommer till mig. Vi kan arbeta i Afrika, i Zambia. Oj, det är intressant, vi ska göra det. Ja, Afrika ungefär, syd, okej. Okay. Jag har en stor bok, titta, Zambia. Oj, långt bort, vet jag. Okej, okay. Bra. Vi ska gå till Zambia, vi ska skriva in som lärare på universitetet. Det fanns en process, men sen vi var så stark som personer tillsammans. Vi hade den jobb. Det var augusti och vi ska resa ungefär i december. Så vi hade inte så mycket tid. Min kompis måste klara sin studie. Jag måste klara min penultima år. Så jag stoppade. Han var just redo med sin studie och vi reste tillsammans till till Zambia. Förlåt, jag missade vilket år det är John. Jättebra fråga. Det var 83. Men det finns många saker som jag har kvar här. Det är ungefär otroligt fint. Oj, jag måste gå tillbaka här. Det är en flygplan. Oj, nu han ska gå kanske 2. Du sitter ingen den dag? Det är den PA-2271. Jag har flygit ungefär 200 gånger än den. Det finns också en annan, 481. Av det jag har i min kök, jag har en del, utan del. För att det är metall med vad heter, tyg omkring. Om den, jag har också, jag har flugit in båda och så den situationen kommer ihåg väldigt ner. Jag hade en från den, 5 från den, också mer moderna, heter plastik flygplanen, de bara flyger 300 km per timmar. De bara 140. Men om du vill, du kan också göra loopings. Jag kan göra det ner alla saker. Så där. Ja, dat funkar. Oké.
Okej, så hur gör du en resa som det? Okej, vi ska gå till Land Rover, Värmlandsbil. Köpa en Land Rover. Det är en Land Rover Discovery 110. Väldigt bra bil. Men kostar mycket pengar. I den tiden kostar 1 miljon kronor. Ja, jag var student, det betyder att jag hade ungefär 2 månader mer. Men jag behövde den tiden, så jag måste arbeta lite. Jag gör software för en företag. Så jag hade inte så mycket pengar. Det är också en väldigt bra bil. Det kommer från Tyskland. En Mercedes Unimog. Det är ungefär den bästa bil från hela världen, tror jag, från den typen av avventyr. För att den högsta, ungefär 50 centimeter. Och all raad aantriep. Dit hier is four-wheel drive. Hier vindt een zaak compleet uitgestattet wat het is met alle greien die we hebben. Ja, zo'n bier kost ongeveer 1,5 miljoen. Zo. Jag tittade in saker, men det är oj. Aj. Det var pris. Det var lite ett problem. Så, det är en annan Unimog i Afrika. Du kan säga det för blues. Det är typiskt afrikansk blues. Så, också en Unimog. Så. Yes! What do you do if you only have money for this one? Dit is een furgonet, Ingmar. Ah, ja. Er vindt een typisch Renault 4. Dat gaat tot hier. Er vindt een Catrain 4 TL Deluxe. Er vindt ook zo een 4 GTL Grand Tourist Deluxe. En dan er vindt een 4 F4. De lichte korter, dat moet ik tegen hier. Er vindt een F6. De F4 had een 1100 motor. Dan had een 1300 cc motor. Ook een lichte andere gong. Eerste gong een lichte starkere. Zo, we aanwenden dit voor post. Voor automobielkloeber. Zo'n met een garage voor wegen. Väldigt bra bil. Men vi har den bil heter i Afrika The Poor Man's Land Rover. Så jag tänkte mig, åh, det är ungefär samma som Land Rover kanske. Okej. Så jag köpte den, inte den exakt, men den modell. Jag köpte för ungefär 4000 kronor. 40 000 kronor. 40 000 kronor. Är det rätt? 40 000 kronor. Den tiden. Tillsammans med min kompis. Jag behövde bara ha 20 000. Sen vi köpte grejer som, det finns en stor här. Men det är bara tyg ungefär. Så jag tänkte mig att det är inte bra. Så vi var på en, vad heter det? Desarmadero på spanska. Skrot. Bilskrotsplats. Så vi tar ut stolarna från Renault 16 Deluxe. Passade det in. Vi tar ut interiör. För att fanns ingen plats för den stor. Det var väldigt bra saker. Så, bakom, det fanns inte så mycket. Så du kan använda det för alla de grejer. Vi hade tillsammans bara så kubikmeter frakt. Men vi bytte om 1 kubikmeter för den pengar. Vi köpte den resa för den till dörren. Och wat är väldigt bra med den situation för att resa med frakt med flygplanen väldigt dyra. Så du måste betala per kilo. Så, allt var fullt upp med grejer. Refrigerators, tools,
alle greien behoeften in een nieuw huis in Afrika. Zo daarvan ongeveer 300 kilo. Mm. Extra suiker. Ook zo de chili waar compleet vult op. Het was fantastisch. Er waren eigenlijk één container. Geld voor het van de mannen kregen. Zo. Je kent Pajasso van Rotterdam in Durban. Ja. Ja. Zo waren op een container. Ja, dat vindt met container, doe ik niet aan een hele container, maar dat vindt freight, wat heet dat, freight forwarding. Dan gaan altijd samen, zo dan den vuurtak chuck en container. Dan viel al alt, ook zo als dienbaar daar. Zo, er zijn gewoon nog vier. Michel, nee, doe al, zo'n container. Dat doe ik gewoon vliegplan. Ja, ik wil het vliegplan. Ja, dat doe ik vliegplan. Niet te branden, een container. Je moest er nou niet te maken met zijn. Zo, je zijn er een hele veel regels voor om dit te vliegplan. Ik moest arbeiden. Ja, rest aan, je hebt gehoord. Aan de 1 januari en de 2 januari. Op 4 januari op die 4 voor de universiteit. Zo. En Esther, ik heb toen 2 weken hoor, daar waren in Durban. Zo, ik rest niet 2 dagen op 10 Durban, ook te bakken. Oké. Zo, wie zit daar in? Wat behoort doet als zaken? Er zijn zo'n mooie zaken door haar. Wie denkt er om al die zaken? Men had een eigen idee, hoe ze gaan doen dat. Zo, oké, waar liggen Delft, ook Lusaka, voor haar een idee? Ik ga jullie een liefde presentatie doen. Ik ga niet alleen. We hebben het erg, zo dat gaat. Over Holland first. Ja, ja. Ja, voor ja, je vindt ook zo de naam, de Nederlanders zich aanwenden in Holland. Maar ik kan niet inbieden, omdat het een interessant programma is in de Canada. Zo, daar vindt ze Delft. Wel iets interessants, dat vindt alle huizen in 3D. Ja. Alle huizen in het centrum hebben 3D doet voor personen. Toen had iedereen dat dit ook zo bij Tjirkan. Wat bedoel je? Ja, Tjirkan. Wat bedoel je? Wat bedoel je? Je kan zeggen dat echter. Dit is centrum, dat kost een beetje pijn. Zo je boord in te hebben. Er vindt een kanaal. Delft houdt ongeveer 300 oor. Omkring, kan je niet meer. Zo er komt een universiteitsstand, de oudste delen af universiteit. Dat is ongeveer 150 oor gammel. Zijn komen de nieuwe delen. Dat wordt ongeveer her. Zo 10 minuten met cycle. Zo dat vindt civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, physics, chemie, almend, material engineering, ofzo big nuts engineering. Maar wat voor precies dat is? Wat? Fabrieken. Welke fabrieken? De China Factory. China? De famous China Factory. Delft. Ah, oké. Wie was verzeend voor dat? En nu? We gaan pikken dat wel iets neer, de universiteit waar je studeerde. Zo herkomen. Ja. Terwijl dat voor mij ook zo'n eerste woord, waar liggen het eindelijk in? Vandaar Zuid-Afrika, Zimbabwe, Botswana, Zambia. Ja, vliegplaats.
Det är Lusaka väldigt stor. Inte så hög, men väldigt vit. Hur många invånare är det ungefär? Jag vet inte. 2 miljoner, 3 miljoner. Jag vet inte. Okej, okay, det är inte helt ihåg. Men, det är en halv miljon när du fort är det. 300 000. För det kan fjol råd, det är största väg. Det är lite stora vägnader. Sen pekar jag till min hus. Jag bor här. Med 4 personer tillsammans. Alla lärare på Göteborgs i Zambia. Så den delen. Så lite mer lite. Men det var Mechanical Engineering Department. Det var här. Så jag hade min kontor exakt här. Okej. Bra, det var en idé. Min idé var när du ska gå hemma, du har ungefär en idé om Afrika när du inte bor där. Så nu har jag en idé. Men det finns mer. Okej, sen jag tror det efter 3 månader, jag arbetade mycket, jag måste installera, jag arbetade med ritning, som ritninglärare, tekniska ritningar och plastic molding. Alles wat je doet met plastic, voor de karmachine, ook beretten om dat met eleven. Ook ik had een measurement laboratory als, ja, als zaken dat ik kon beretten om. Ik had een contract voor Edboor met de universiteit. Ik arbeidde werking in Vron Universiteit af Eindhoven. Ik had een contract, ook ik was extern leraar. Till universitet i Zambia. Och jag hade min lån där från ungefär 2000 kronor per månad. Men också det hus var praktiskt. Så det var inte så dåligt. Okej. Sen jag ska berätta, hitchhiking, ja. Intressant. Hur kan du resa till Durban? Ingen bil. Oké, okay, je moest de vraag, ik moest de gewoon, moest je in Durban? Nee. Harare? Ja, kansje. Zimbabwe. Zo, so, ik had een ticket till Harare. Reisde till Harare. Sen een bus till Bait Bridge. Compleet in zuid af Zimbabwe. Speciaal plaats voor de Frans. 3 uur ingen regen. 3 uur. Ingenting. Så sen jag måste promenera i tur 5 kilometer till annan sida av gränsen. Det finns ingen transport. Sen jag måste göra det. Hitchhiking. Men så. Men då säger alltid nej, jag går här bara. Du kan inte gå. Så det var väldigt sent. Så jag sovde på parken. I Francistown, nej inte Francistown, det heter Peter Maritzburg var det. Men av mina grejer, jag försökte klockan 7 att resa med en buss till Pretoria. Så jag vill busstoppa och säga Pretoria, ja min buss, fantastisk. Kan jag gå in? Nej, du kan inte komma in. Varför inte? Finns ingen plats? Ja, det finns plats. Maar varför je kan inte gå? För att du har bit. Jag är svart. Därför kan du inte resa med mig. Jag ska ha problem med min företag när du reser med mig. Aha. Men när kommer buss för vita personer? Det finns ingen buss. Så jag måste promenera. Ja, jag vet inte. Du har bil eller? Nej, jag har ingen bil. Så, ja, jag kan göra ingenting. Varsågod. Tja. Så det var väldigt svårt. Men jag hittade nästa dag en konstig fru, verkligen. En svart fru med en Ford Escort X3i. Hon studerade i Oxford. Så jag hade tur.
Så hon säger efter det måste komma tillbaka. Vi behöver många människor över här, norren av Sydafrika. Så jag tänker om det, Maria. Kanske vi ska gå till Sydafrika. Men jag kommer hit i Victoria sen jag hade en annan bil. Men det var väldigt jobbigt till den tåg. Jag går ut med mina grejer men jag glömde mina kameror. Så, du vet vad ska jag göra med min presentation senare. Så, den tiden jag hade bara en kamera, bra kamera från Canon. Men jag hade en bra föran, skickade en annan kamera, en Minolta. Väldigt bra kamera med filmen i den tiden. Bara filmen. Så, sen vi resta till Durban med en väldigt bra tåg. Jag tänkte mig att bli en vad heter det, en gammal tåg till Kina, vad heter det, The Indian Express? Nej, Orient Express. Ungefär samma. Med zen, med allt, med personer, säger vi då han en kaffe, Ardu Bra med däcker, allt vad det, ja, fantastiskt. Så, det är okej, vad så coolt. Det var fantastiskt och vi kom senare klockan 8 till Durban på morgonen. Allt var bra. Okej, lite historia, men vi kan titta in lite. Hur är Durban? Ungefär. Hur är Sydafrika? Jag har gjort lite film med det också. Maar het interessante in Durban is dat er 8 tracks of trafiek in één region, 8 tracks te wakker. Nou, niet snapt, maar je troer. Maar dat is iets wat niet nieuw is. Daar ben ik terug. Zo, domhaard doppelt wegen. Dat waren inte in Zambia. Ook daar wellicht groen in Zuid-Afrika. Een compleet ander land, wellicht stoer. Compleet China's met alle andere landen in Afrika. Daarvoor heb ik de visa net in. Vanaf de vind China's. Afrika is een para-Sahara. Het vindt mooie groene zaken. Speciaal Zuid-Afrika. Dan heeft een bra klimaat voor jou. Jag hade intervjuat alla delar för det kostar mycket tid, men jag vill bara ha, det finns en möjlighet med Google Earth att göra en film som det, med Google Earth Pro du måste ha, när du är intresserad. Du kan flyga här eller där, vad du vill. Så jag flyger här. Den program du kan ha. Så inte flyga på helikopter. Nej, det är inte helikopter. Om du vill, du kan ha som helikopter. Men det är en animation av basis från satellitbilder. Från många satelliter. Det kostar ungefär 5 timmar att göra en film som det. När du programmerar det. Så det är ungefär Sydafrika, väldigt rikt land. De har pengar. Det är väldigt speciellt med Kina, med svart och vitt. Okej, de sista åren jag har bytt om mycket sedan Mandela. Men jag tror i verkligheten det finns fortfarande en stor skillnad. Förhoppningsvis, indikationen ligger väldigt benytt. Jag tror för allt AI-indikation när det blir samma. För att de personer de stannar där kvar lång tid, har pengar för allt, bra indikation, så de ska alltid bli bättre verkligen. När det inte är samma indikation, det ska bli väldigt svårt. Så det ska komma nu, tror jag. Okej? Jag ska stoppa den film nu. Det tar mycket tid.
Oké, dit is een gordon in Zimbabwe. Dat is speciaal. Je moest betalen voor 2 kronen. Dat gaat in. Er was een stoer hotel. Dat was ongeveer hier. Daar neerde Mutare. Dan kennen we Zimbabwe daar. Dan zie je dat nu. Belgisch bra Gordon, van Gamal Engels Katide. Er was ook zo'n hotel van Gamal Engels Katide. Mijn hotel was internet, voordat er van één persoon kon betalen. Zo, dat was Belgisch speciaal. Van alles aan de infrastructuur aan de. Mijn Gordon, doe kan die tijd in. Zo, dat gaat dan goed. Wat zou dat doen? Where in Zimbabwe? Mutare. Close to Harare? Or? Nee. Het was 500, 600 kilometer van Harare. Ongeveer van Harare neer. Daar. Of van bij het beetje niet zo. Die Harare. Oké. Dat is wel iets imponerend beeld voor mij. Dat waar David Livingstone en Dentieren aan hadden, wat is het, discovered. We hebben het first om Victoria Falls. Maar ik had hier ongeveer 2 dagen voordat ik kon in te verstoren al. Dat is zo imponerend. Dat vind ik zo mikke, want er is een Zambezi river. Belgisch mikke water. Dit is zo'n kilometer. 120 meter neer. Ik had mijn tent hier. Jag tittade här och vatten var här, okej. Och sen gå 120 meter ner, det var bara 20 meter från min tält. Du kan inte förstå det, det kommer. Så du kan promenera från Zambia här till annan sida. Här finns en bro. Här finns Zimbabwe. Så båda landra har den Victoria Falls. Så exakt där börjar Zimbabwe. Det är Zambia. Det fanns en statue av David Livingstone. Och så jag tittade in en museet i Livingstone. De plaats heette Livingstone. Er was den origineel caps af Livingstone. Dat was zo imponerend. Dat kan ik aan het. Wel niet speciaal. En blauw. Oké, dat redde niet de omreizen van Livingstone. Mona oor, die samens. Zo, dit waren universiteiten. Ik had het redden om het niet ook zo. Ik ga niet praten zo meer om universiteiten ontdekkingen. Er waren dat niet. Maar je kan niet prepareren in historie om dat. Oké, je hebt niet dolle foto, maar dit is voor die week in Huissen.